Det som är ganska ironiskt med Force Thread är att man tvingar folk att vara redo när de egentligen inte är redo. Så det är liksom, varför kan man ens låta folk vara redo? It doesn't make sense, vad är det för jävla skitspel? Mm? Det är ledaren, och kan inte vänta på noobs. Nej, det är sant, I guess. Det är som, våldtäkt, du forcear dem till det. Det är inte okej. Ska vi jävla prata om våldtäkt nu? Oh, nej. Jag är våldtäktsman nu. Ska inte vi vara sån mot Baloo, tycker jag? Nej, jag håller med. Baloo! Jag håller med. Oh, jag tycker där. Det ska vara jobbigare mot honom. Va? Nej, jag tycker inte det ska vara det. Tack. Ja. Alltså, strat nu. Run and gun. Ja, lite så tar jag min... Allihopa gå in på mission details så vi kan rita. Vi börjar ju här, eller hur? Mm-hmm. Ja, vi börjar här. Ja, så det här rummet är här vi ska hacka. Så här kan vi welda. Ja. Så vi bara run and gun. Det här hållet in hit. Så. Men kan vi inte springa så? För det verkar vara en kortare väg så. Jo, och vi kan till och med welda här faktiskt. Just det. Fast den kortaste vägen är ju alltid fågelvägen. Så om vi kan fuska i spelet så skulle det ju vara bättre. då kan vi bara göra så här. Ja, men det... kan vi inte typ, för det känns säkrare att springa här. Och så går man runt så. Grejen är att om vi går här och vet du, vi går som Batman så tycker jag att vi okay, men vi går upp Spindelmannen väg. Nej, fuck that shit, fuck Spindelmannen. Eller ja, jo. Men vi tar den vägen då. Ja. Hallå, bekräftat att han vill ligga med Spindelmannen. Nej, vi går höger direkt. Hallå, inte den vägen utan vi tar den här vägen. Men då, varför då? Här kan vi welda. Ja, men det kommer hur många... Eller okej, jag tänker bara att det kommer hur många som helst där. Men det är, det är väl också i och för sig en längre väg att gå här, på något sätt. Ja, vi tar direkt till höger och bara kramar väggen. Ja, vi kramar väggen och går dit. Så. Skitbra. Ja, där kör vi. Okej, start ready mission. Up. Force ready. Så sluta, Niklas. Tobbe, ready för helvete! Okej, till höger. Go! Kramar väggen. Vi tar fågelvägen. Spring vidare. Vänta, porten är sänd. Nej, här är den. Ja, den är welded. Vi måste unwelda den. Herre jävlar. Spring. In med er. Toppe. Sände döden på mig. Oh shit, welda den. Jag försökte. Oj, sorry. Okej, alla män för sig själv. Oh, nej, inte alla för sig själv. Tänk. Så ja. Ja, oh, okej. Okay. Men ska vi inte köra om Tobbe är död? Nej. We can't do this. We have to go on. Jag bara vet inte att vi alla blir friterade. We gotta do this. Fixa nu fort som fan innan allting är för sent. Jag måste sätta upp sentry först. Så, jag börjar hacka nu, var beredd. Du, skynda dig för fan. Det är många koder. Precis nu bland dem. Skynda mig, jag blir attackerad. Du tar den och så tar jag det här. Aj, satan mot det där gjorde. Jag tror det är klart nu. Okej. Well, upp här då, eller? Vi måste öppna dörren, kan ni skjuta på den? Och sen döda alla bakom såklart. Vad fan var det där? Man spring! Förlåt Niklas. Okej, okay, jag tar bakom. Det var jag som hade öppnat dörren. Holy fuck! Lugna er! Har du ingen ammo? Hängt ammo kvar! Vänta! Oh shit! Oh fuck! Ladd om! Okej, bra. Jag tar en ammo. Ska vi klicka här? Ja, aktivera den. Bitch! Kommer vi klara det? Bara två stycken.
Vi är typ inte mycket HP. Okej, fuck den här bossen, vi springer förbi direkt. Ja, men vänta nu, vad är det för boss nu då? En sån. Oh Jesus! Vänta, han kommer, han kommer putta den här saken, och så springer vi. Okej, nu måste jag hacka igen. Bara spring. Här finns mer ram. Men jag är 180 och skjut. Jag måste hacka, skydda mig! Aj, i Facebook. Okej, okay, det borde vara öppet nu. Spring, spring, spring! Öppna då! Så. Spring! Nu måste vi hålla oss inne. Ska jag ta till höger? Men nu, ta till vänster! Holy shit! Åh oh, jävlar, nu kommer de där istället. Jag vill inte flama dig bara. Varför tar du det från? Ja, men mission, det ser ut snart, så det... Vi ser hur det går. Ja, ah, jo. Det var det, ja. Oh, fuck. En sån jävel. Det var dumt, det var dumt, det var dumt! Nej, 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 nej! Nej, nej, nej! Jag på dig. Ja, fuck this! Fuck this! Så. Det här går ju skitbra. Skynda dig för helvete! Vänta, säg inte klar det. Eller, jo, säg det. Men... Oh shit! Jag måste landa! Nej! Bort! Spring! Nej! Oh, oh, oh my god. Åh, oh, vilket tur, åh, oh, vilket tur vi har. Applåder. Herre jävlar. Alltså, jag var trendigt för team. Vad sa du, Felix? Jag gillar att jag fick mest ändå. Ja, det ska, ja, det ska, ja, det ska man. Jag gillar, jag älskar fortfarande att jag råkade välta dörren över mig själv. Nej, nej, du fick en sån typ otrolig boost när du fick dörren över dig, att dina poäng höll sig genom hela matchen. Alltså, Sallor, det är sånt som jag gör. Stackars Tobbe här. Jag fick mest poäng, så jag tycker att ni borde lugna er lite. Va? Ja, men du var... Jag tror var Niklas som fick poäng. Ni är redo. Ni är redo. Egentligen så borde ju Alex köra själv nu som vi alla dog. Vänta, va? Ja, men borde köra själv. Det är sitt fel liksom. Alltså för att veta, alltså Wounds med Immersion och vi kommer tillbaka nu, måste jag ju säga. Jo, alltså... Alex, du får spela själv. Jag måste ha DPS och Medic. Nej. Jo. Nej, nej. Nej, absolut inte. Alltså det känns som att flamethrowern är typ det mest ammo efficient i hela spelet. Ja, men det är bara för att det skjuter ju bara lite bara... Det är bara bursa lite. För vad jag gör, jag måste ju bara brrrr. Ja, men du dör dem mycket fortare. Ja, jag one-shotar dem basically. Ja, och så har du piercing så du träffar dem bakom också. Mm, precis, så att det är bara ett jävla hagel med typ, ja. Finns det många dörrar på den här banan? Och behövs... Jag tycker byta. Okej, nu ska vi kolla här, va. Vi ska hit, va? Ja, dit direkt. Ja. Det finns inte många welds. Det finns typ den här kan man welda. Och det är typ det enda. Här. Man börjar alltid längst ner. Jag tycker att vi ska kolla alla rummen, för att det kan finnas items. Alltså, springer vi och, så går vi på, och så går vi på McDonalds samtidigt när vi ändå är här. Ja, det är fan. Men McDonalds, nej, vi drar till Max istället, det ligger här borta, det är mycket bättre. Ja, det är sant faktiskt, det är sant, det är väldigt sant. Men alla problemet är att vi kan sitta och planera hur mycket som helst, men vi vet att det här missionet kommer gå så här, vi kommer springa hit. Nu kommer bättre Niklas dö här. Ja, ja, förmodligen. Kommer, och så kommer vi planera det. Fan. Och så kommer jag och Alex gå hitåt och Tobbe kommer gå hitåt. Och så kommer en stor gravsten här för att han dör där. Han kommer liksom fortsätta här. Och så kommer jag tycka att det är bättre att gå i det och gå den här vägen. Alex kommer gå den här vägen. Och så kommer... jag vet inte. Jag är lite osäker här. Så kommer vi typ gå in här och döda varandra. Så, och så slutar uppdraget där. Ja, ja. Mm-hmm. Men det låter ju nästan bra. Alltså, du, ja, nu är du redo. Alltså, vad fan, Niklas? Vad sa du, Tobbe? Och jag har flashlight. Men jag tänker gå fel och dö.
colony's reactor was knocked offline by the swarm attack. So you need to find your way to the reactor core and get the juice. Oh, fuck. Men tjena. Au. Han var ju trevlig att träffa. Ja, vi går höger. Yes. Vad fan var det? Jaha, det är de som hoppar. Au. Förlåt om att jag råkade skjuta dig, men du var i mig. Oh. De skjuter varandra. Glöm inte, jag stannar dem. Det är bara Niklas som gör det. Jag vet inte vad han gör. Hjälp, Tobbe! Ja! Tobbe gillar! Jag bara om, så jag bara... Nej, man låg inte på den! Går vi upp eller höger? Höger. Höger. Åh oh, gud. Hur är det där att lyssna på... egentligen? Jag tror inte han. Tobbe, vi tar klockan sex. Nej. Vadå klockan sex? Är ni för fan... Och det är för fan 20 över 10, men det är fan inte sex. Jag tror inte klockorna sex. Eila, när du sa att vi tar klockan sex så kollar jag rätt upp. Okej. Vi ska upp till vänster. Åh, här finns det knark. Det fanns inget knark. Ah! Fan vad ledsen man blev. Reloading. Det är typ det jag behöver hela tiden. Aj. Förlåt Niklas. Nej, det var inte du. Det var det att det var någon jävla sak som typ processade mig. Okej, jag sätter upp fucking sentry här. Åh, jävla många parasites! Okej, var ska vi sätta upp min igen? Låt mig ta frontline sen. Jag antar typ här blir nog bra. Vad är detta för något? Du kan styra kameran där uppe. Men heal upp alla uppe först, innan vi börjar hacka. Man lovar sig. Tobbe, heala oss först innan vi börjar. Men sluta! Alltså, ballon för helvete! Vad fan har ni på med? Han sitter och fucking cocktisar med sitt jävla ammo här! Jag tar ammo för att jag behövde! Tobbe? Aj, vad i helvete! Tobbe, kan du heala oss innan vi börjar? Tobbe, vi behöver heala, Niklas har ju någon anledning fått jättelåg tåp, jag förstår inte hur han lyckas med det, alltså. Jag tänker inte heala dig, Balou. Vad säger du mig för? Gött direkt. Okej, jag behöver hacka nu. Balou, tar du vänster sida? Eller vänta, nej, Balou, tar du... Ska jag tar... Okej. Den här hackningen var inte lätt. Skydda mig! Nej! Han puttar bort mig! Det är lugnt, jag kollar mejlen. Sådär. Alltså det finns så mycket skräpmejl här. Åh jävlar! Vem fan flyttade på torrenten? Jag är törret, aj. Balou blir sur för att han tror att jag teasar mammo när jag faktiskt behöver. Hej. Hur mycket skott har du i ditt jävla magasin, Balou? Jag, 14. Ja, jag har 250. Jag har en fucking shotgun, okej? Okay? Så stay off my back. Ja, du, jag har för fan en minigun. Ja, det borde ha tillräckligt med ammo förklara i den här jävla dagen. Balou, du... Nej, det är inte... Vi ska tillbaka nu. Alltså detta blir så jävla mycket roligare än Balou. Ja. Ja, ja, tack. Sluta smickra mig. Nej. Förnuka, vi är hjälp inte mig! Bara detta stora. Okej, bra. Jag satt upp den här fucking skiten. Men alltså, bara för att vi är humanister här, okej? Okay? Ja, du vet, aliens är också människor. Ja. Varför vill du inte hacka för?
Jaha, okej, den håller på att öppnas. Den här hackar man inte, den bara tar lång tid att öppna. Ja, ja, såklart. Låt Malou. Nej, ja, okej då. Okej nu, nästan. Ja, Tobbe, sugnar du skiten? Ta din... Jag kan spraya åt ett annat. Oh, HOLY! Ja. Okej, jag tar... Nej, minigun är ändå slut på ammo. Kommer du? Ja. Jag snar... Alltså, jag har bara 90 skott kvar. Nej, jag behöver min minigun. Jag kan släcka den med flamethrower, så det är okej. Okay. Jag kan släcka den. Vänta guys, vänta guys! Aj. Okej, öppna skiten. Ja, då är jag får slut på ammo på min... Vänta! Guys! Här! Ja, tack och lov. Tack! Alltså, ser du jag slukar ammunition, Malou? Ja, jag alltså, märker det. Jag har bara 13 skott i min medic-gun. Och den tar man inte få mer skott i, så... Jag har en till med dig, jag har en till, aj, jag har en till vet du, det är väska sen med ammo om det först. Men lägg ut den nu, vi är sånt klara. Jag bara säger till alla andra liksom. Okej. Okej, det är bra. Nej, öppna den här jävla dörren. Lägg ut ammo då. Ja, vilken väldig säck vi har. bara slå till. Nej, det var Alex som slog den. Ja. In med er! Jag har ingen ammo. In med jag bara. Vad fan? 5 CD! Jag råkade skit. Jag hade inget ammo kvar. Jag hade inget liv kvar. Det syntes inte ens. Oh my god. Och du var... Alltså kolla, Tobbe dör precis här i slutet. Kom och dödskalle. Jag undrar varför? Jävla force ready. Jag måste nog vara den sämsta ledaren någonsin här. Ja. Okej, men vänta lite nu innan du tycker force ready. Vad sa du, force ready? Du force ready innan spelet laddar för oss andra. Ja. Du har redan börjat springa. Eller jag bara, vad är det gubben? Just det, jag kan promota fast det vet jag nog inte nu. För då får jag inte, då har jag typ inga grejer. Vänta va? Jaha, just ja, det. Jag kan. Du har alla vapen och allting nu va? I guess. Hur ser den här banan ut? Och det här ska man ha welder, holy shit. Ja, och det är bra att du har en eldkastare med dig. Jep, det behövs. Mhm. Alla kan ha eldkastare på den här banan. Jo, det är värt att alla har eldkastare. Men jag kan få en grenade launcher. Åh jävlar. Är det värt? Nej, det är bättre att du har en eldkastare. Om du ska ha grenade launcher, då ska du köra med Jäger, för han har 4 explosive bonus. Ja, det fanns sant, men då jag kör som jag gjorde innan. Och den här gången ska jag inte råka skjuta Tobbe när vi är precis när vi är klara. Nej, inte alls. Du bara vände och bara... Jag tänkte skjuta någon på skoj, men sen såg jag inte att det hade lite HP. Ska vi köra Sentry eller Ammo Crate? Jag kör fan Sentry. Nu jävlar, jag är redo. Är alla redo? Ja. Yeah. Jag är redo. Nu kan jag trycka! Yay! Det blir bättre ledare i lite. Mm.
Nej, det är fortfarande streck var den. Vad fan? Ja. Jag får streck. Nej, det är det nu gjorde jag. Think Baloo. Han brinner. Tack. Inte längre. Här är jävla vad jag skriker. Ja, eller hur? Jag brinner inte. Jag bara... Shit. Shit. Akta dig. Nice. Kom upp hit. Guys. Ja, jag kommer. Oj, vänta. Kan man gå in nu? Jag kan glömma. Gonna weld this shit. Vi kan welda den andra dörren här också. Ja, jag gör det. Fast då får ni cover my back. Det kommer saker ut från den här. Så någon med en... Baloo, du med shotgun kan du ta den. Vilken då, va? Den här, men det är ingen idé nu. In. Ringer bara. Nej. In. Baloo. In. Baloo. Ja, det funkar ju. Jag typ skjuter missiler på den när man... Nej. Ta och bekila lite, den jävla pyroman. Hä? Oj. Hela Niklas. Fick du mig? Det är gud. Ja, vi ska upp hit oss. Jävlar vad du sprängde honom, Baloo. Verkligen. Nej, oh, jag dubbla pistoler. Hack. Aha, jag ska hacka. Okej. Okay. Oh, jävlar vad många det var här. Okej, okay, det borde vara öppet nu. Ja, det är bara elda ihjäl den här grejen. Ja. Jävlar! Ja, här finns det fler ägg, eller? Åh gud, det är en sån där fuling. Nice, det är väldigt klart. Det är klart här? Nej, det verkar vara en till. Det är fortfarande gult. Ja. Så. Så helvete. Kommer ni? För fuck's sake! Ja, tack Tobbe. It's good. Den här jävla skiten. Alltså, vi har glömt ett ställe längre ner har vi. Vi går hitåt. Vänta. Så vi hade glömt det själv, sa du Tobias. Här borta är det. Länner ner. Nej. Ja. Här, vi ska in i de här. Ventilation. Hej. Nej! Tobbe! Nej! Heal honom! Hela mig? Du får heala dig själv! Fort som fan! Jag håller på... Det går inte! Jag dog först! Oh! Nej! Hopp!
Ja, då får vi... Vi är snart klara, så det är bra. Finns det fler? Nej. Ah, gud! Heala dig själv! Jag håller på! Nice. Jag har inne på min heal-vapen kvar. Inget alls? Jag har typ jag har inget ammo. Skott kvar. Jag har bara sentry! Ja, men det ligger ammo och grejer oss. Gör det? Oh shit, jag kan inte... Jag tar med. Det är lugnt. Ah, gud, jag tror den laddade av. Jag sätter upp den här så länge. Ha! Alltså jävla Alex. Ja, det hjälpte. Kan du flama dem här inne? Ja. Jag tar den här så jag kan heala mig själv. Ja, gör det. Punch the shit. Åh, oh, jävlar! Nej! Nej! Stoppe! Oj, oj, oj. Hoho! Okej, okay, nu har jag bara min eldkastare kvar. Kom till sentry! Kom till sentry! Spara ammo. Spring bak. Okej, okay, är vi klara nu? Jag har inget kvar att heala med. Men vänta, är vi klara nu? Vad är mappen? Nej, vi har två ställen kvar. Håll in i tab så ser du de mörka markeringarna. Ja. Jag ser. Hur gör vi med detta då? Jag har ingen ammo att attackera med. Eller så här. Vill du ha health pack? Ja, nej. Behåll den. Men om du dör så tror jag att det blir game over. Nej, vi behöver ingen tech mer. Så okay. Ta du, vänta, det var flamethrower, helvete. Ja. Jag vill ge dig min kit, men jag kan inte. Ah, men vi hostsätter. Ah, ja, vi låter dem döda den här waven. Okej, okay, vänta. Jag ska försöka springa upp och hämta ammo. Det ligger. Så. Oh shit! Så kom tillbaka, kom tillbaka! Ammo här, kom hit! Heavy armor, nej. Ammo satchel, ja tack. Kom hit, Alex! Han har ju lagt ammo där du hade, där ni var innan. Jaha! Alex! Förlåt, vänta, jag måste ha min... Shit! jag vill bara plocka upp ammo! Fuck! Okej, okay, du lyssnade inte vad jag sa, jag lämnade 3 ammo-packs där nere. Förlåt! Jag måste heala mig själv. Okej. Okay, guys, men... go! Okej, okay, jag har heavy armor, nu springer vi. Åh, jävlar mycket armor ligger. Okej, kom nu. Jag har ammo crate fortfarande. Jag kan bara vattna med min mini, jag bara... Ja. Nu går vi for the gold. Ja. Run and gun. Run and gun. Åh, shit! Varför gjorde jag så för? Fuck! Rip. Du gick in i elden. Dom. Oh shit, det är fucking eld här. Nej, det är ett graciöst eld. Liksom, vad fan säger jag? Svanor. Åh jävlar. Nej. Ägg, ja, dö. Now you're screwed, now you're screwed. Var är fler? Det finns här nere, va? Nej! Jag tror, eller? Nej! Här är nere, aha. Fuck! Det var parasite! Nej! Jag fick en parasite på mig, det var för sent. Du hade ett sista ägg, du hade en enda uppgift, Alex, och du misslyckades med det. Fan också! Ja, allt i mitt fel. You had one job, and you didn't do it correctly. Helvete. Ready up. Kolla va. Vart någonstans? Vi är marksman. Ska vi dela upp oss så att vi går 2-2? Det kan man på den här banan. Saken är, om... Jag får ju hela en... Om det andra teamet får en parasit på sig, då är de ju rökta. Nej, vi kör 2 medics och 2 DPS bara. Man behöver ingen tech på den här banan. Okej. Okay. Så delar vi upp oss, så dödar vi alla ägg och går till elevator som är här. Så fort som möjligt. Ja. Så vi kan gå till högra ja, sidan vid ventilationen. Jag vill gå med baron. Okej. Okay. Ja, Tobbe, vi går till ventilationen. Så länge du inte skjuter mig, Niklas. Jag lovar. Nej, jag lovar, hörde jag. Ska jag vara DPS eller ska jag vara medic? Jag kan DPS för att, ja. Då kör jag med dig då. För att, ja. Ska jag skita i weld? Ta en flamethrower.
Jag tror jag kör flashlight om vi ska vara där inne. Jo, det tar vara bra. Kan du köra welder i så fall? Eller så kan du köra flashlight? Så kör jag welder. Ja, just. Century gun, behöver vi det? Eller ska vi köra med ammo? Ja, vi kör med ammo. Ja, vi kör flamethrower och ammo. Ni måste också ha en flamethrower. Ja, det har du. Vad du har. Ja, vi ska se här. Ja, okej. Let's... Ja, vi är inte redo än. Nej. Vänta, ska jag inte köra tech? Det behöver inte göra ju. Nej, jag kör inte tech. Så jag sån... Vi kan köra special weapons egentligen. Ja. Gracias, señor Esqueleto. Vad fan vill du? Hej. Hej, Joel. Hej, jag vill tacka... Nej. Nej. Som gav mig goda ben och mycket kalcium. Nej. Jag tycker Alex att... Hallå, vad vet du om kalcium? Jag vet allt om kalcium. Och du säger som vi till Wildcats, utan du spinner upp med minigun. Och jag har ju framefruen, har jag. Ja, gött. Då kör jag ammo crate och minigun. Ja. Okej, okay, men så vänta, guys. Okay. Hur ska vi göra nu då? För att det finns ju... En väg som leder in i ventilationen och så vidare till höger. Vi tar upp kartan. Okej, okay. Alla upp kartan. One sec. Baloska, du och jag, ska vi gå vänster då eller? Ja, right. Eller ja, vilken väg som helst passar mig. I så fall, alltså vi startar det här nere, det är typ alltid så. Ja. För då går vi väl typ, för delar vi på oss här då. Ja, precis. Så ja. Jag och Tobbe går höger och sen tar vi de här och sen in hit. Ja. Okej, ska vi gå runt så då eller? Ni ska ta en här upp också, detta. Ja, men vi skulle ju antingen... Grejen är att vi skulle ju faktiskt kunna tillsammans gå upp hit, fixa de här två, eftersom det är ganska stort område. Sen så går jag och Niklas ner hit, fixa den upp så. Ja, okej. Okay. Jo, då får vi lika mycket allihopa. Ja. För ni har jävligt mycket skit i ventilationen, den går vi mest på. Men vänta, var det ingenting här förra gången, när jag var här? Jo, det var det tror jag. Förra det. Men de har väl bytt ut lite grann kanske? Ja, det kan nog vara så att de byter plats på det. Ja, förra gången tror jag att det var mycket mer där. Än att det var väldigt blockerat där faktiskt. Nej, vänta. På Jeptis, ni kan byta från eggs till biomass. Ja just det, biomass är där ute. Right. Kan man kryssa i båda två? Nej, det kan man inte. Nej. Ja, okej, okay, då har vi en biomass. Men då att vi delar, du vet den som man säger förstör alla ägg med eldkastare, det är Joel. Ja, men vi tar det här tillsammans i alla fall. Och sen så delar vi upp oss. Och så, vi går hit. Och så. Ja, precis. Yes. Ja, fuck it, nu kör vi. Vänta, jag är inte redo. Vänta lite nu. Tobbe? Ja, du får oss ready. Ja. Nej, Tobbe, du hade flashlight va? Ja, jag har flashlight. Behöver man welder, tror du? Nej, ta... Den här, alltså, så jag tar bort infestations? Jag tar den. Den är skitbra att ha. Ja. Fast innan vi startar så måste jag bara på toalett snabbt. Men jävlar. Okay. Ja, du, det måste jag också göra. Backpack. Ha. Ja. Alla flyttar ner sig bara för att Niklas gick. Ja, lite så. Alltså, jag måste också gå på toan nu, bara det för det. Ja. Alltså, för helvete. Toan kommer till mig istället. Alex. Nej. Alex, du ska inte gå någonstans för du är borta i 4 timmar. Va? Det är när jag handlar bara. Man kan inte lita på dig. Nej, det är så. Alex. Nej. Men Alex, nej. Kom igen. Nej. Pius Augustus, söndag. Ja, snälla. Pius Augustus på söndag samtidigt att... Det är tillräckligt vi ska fort. Träna... Ja. Prost. Niklas, när du går på toa, det är som en omvänd Alex går och handlar. Ja, men sluta nu. När kommer ni släppa det? Aldrig. Du kommer aldrig släppa det. Ja, det kommer nog. Det är ingen match som håller hela tiden. Vad sa du? Vad sa du? Så länge Martin har körkort. Alltså kommer vi komma ihåg. Ja, därför vi kommer ständigt påminna Martin om att han inte har några extra privilegier bara för att han har körkort.
Då fallade Alex haft det för länge sedan. Ja. Ja, men Alex räknas inte. Nej. Men när jag har körkort däremot, då har du jag körkort. Du räknas inte heller. Du är viking. Jag får inte köra bort. Har du den här privilegiet? Jag är fan i allmänheten. Niklas, du ska köra motorcykel. Så det är så. Ja, men det kommer jag skaffa. Jag ska åka långbåt. Jag kommer faktiskt skaffa tunga MC-körkort. Men jag tror att det är typ, vad var det? Typ 20 någonting. Års. Jag tror att det är 25. För att då är man utanför farozonen. Riskzonen. För det är ju den åldern för killar. Tills man är 25. Ja, det är typ 18 till 25 i riskzonen. Nej, fuck it. Jag kör Sarge. För att när man är... Det var typ nämligen... Jag frågade nämligen körskolläraren. Jag bara, är det 5 år efter? Hon bara, nej, men för killar är de i riskzon. Eller vad fan det nu var. Typ tills de är 25. Ja, okej. Okay. Jävlar. Men Alex... Ja. Vi tar och tränar då. Ja. Yeah. Niklas var med. Yeah. Och tränar när då, va? Ja. När? Söndag? Imorgon kan jag. Imorgon kan jag inte, men söndag kan jag då kanske. Ja, oh, yeah. Söndag. Jo. Men min kondition är jättekass. Men det är lugnt. Det är därför min vi tränar överhuvudtaget. Niklas. Cool. Men hur gör man med... Ja, just det. Har ni hört om? Va? Det när man ska duscha. Alex har dusch, men det är en liten dusch. Ja. Och det vi får dela den allihopa. Nej. Vad säger du, Joel? Ja. Yeah. Men jag tänkte, har ni hört om blodmånen som kommer tydligen vara på måndag natt? Månet? Ja, det är sån du ett blood moon sak, det så att den är helt röd. Nice. Ska vara på... Ja, jag visste att det skulle vara... Någon gång, men jag visste fan inte vilken dag, så det var blott så. Fast det är lite synd att det är höst, för att då kommer det förmodligen vara moln. Det är inte moln, det är inte helt mycket i alla fall. Idag, eller? Idag har det varit gått fram och tillbaka jättemycket, tycker jag. Regnade lite typ morse. Ja, det gjorde det. Det regnade... Eller nej, det var igår morse det regnade som fan. Ja, men det regnade lite i morse också. Igår morse regnade det som fan. Idag så regnade det en del. Jag var hos Tobbe och då blev hela världen gul. Gissade gudarna. Har vi inte startat den? Vad är det för jävla skit alltså? Alltså vi startade inte utan dig. Alltså, vi startade inte utan allas medgivande. Jag tyckte det var så jävla kul för det var typ att när jag det regnade... Jag tycker Niklas startade en själv. För helvete. Vänta, va? Det regnade as mycket igår. Då sa jag till en busschaufför. För detta är det enda sättet att folk inte avbryter mig. jag sa till en busschaufför att det var fint väder. Ska vi starta? Ska vi köra nu? Ja, då kör vi. Jag lämnar fan. Nej. Alltså jag tycker det är rätt, Niklas. Gå och ta en fika nu. Nej. Det är okej. Okay, alltså, ni kan inte starta om inte jag trycker på start. Alltså, fuck sake. Vi kan alla... Vi kör en kupp av honom. Vi tar ifrån honom makten. Vi har USAs stöd. Och Amerika bara trycker på knappen. Jag bara, nej. De bara, alltså, säger nej. Alltså, de har ingen olja så vi kan inte göra någonting. Jo, men så länge vi säger att vi står för den fria marknaden sånt, så kommer ju Amerika stödja oss uttaget i alla fall. Vänta, vill du att Baloo ska vara ledare? Det kan vi också göra. Det är PPPPP. Jag tycker också det. Så länge vi ligger i Sydamerika så gör de det. Så PPPPPPPPPP. Det där är okänsligt av dig, Baloo. Jag mördar dig. Nej. Du blev det personligt. Nej! Jo! No. Ska jag berätta en sak? Vadå? Halva min familj flydde från militärkuppen i Chile som var stödd av USA. Vi kan inte gå den här vägen! Och halva min familj flydde från Argentina också. Halloj, vad är ni på väg? Nej, inte halva min familj. Vi kan inte gå den vägen! Ställer vi inte upp i mitten först? Vi kan inte ta den vägen!
Ah just, oh, okej. Okay. Hey, just det, right. Jag blir helt... Men Niklas, varför du träffar? Jag fann två, löss. Löss, det där är lite värre än löss. Okej, okay, vi går till höger nu då, Tobbe. Ja. Jävla Tobbe, vi spelar... Riskförräng. Ja, riskförräng är fan amazing. Och den här gången ska jag ha alla uppgraderingar. Vi får ingenting. Okej, okay, Tobbe, upp till vänster finns det här. Ja. Strålkastan till den grenen borta. Ah, okej. Okay. Åh gud, jag sitter fast. Fuck! Fan vad många vinklar det var på att han dog egentligen. Det var typ tre. Och du vet vad vi tycker om tre, Joel. Ja, Marcus, sitter du här på många sätt och vis. Vadå endast tech? Vi har tech för att komma in här. Va? Vänta, vi kräver tech. Men för restarta skiten bara. Nej, nu ska vi göra det här utan en tech. Men det går, du kan skjuta ner väggen. Niklas, bara ganna på väggen så går den ner. Nu jävlar, bara vänta. Nu ska du få se på grejer här va. Vänta, jag måste bara loada lite. Det här var inte att se på grejer! Jävlar! Bara kör om istället! Nej! Och så fuck sick! Hur ska vi klara sista missionet? Hur i helvete var du att se på grejer, Niklas? Du, jag var tvungen att reloada, okej, jag hade bara sex samman. Du sköt två skott och sen bara, vänta, jag måste reloada. Aha, okej. Okay. You know me. God. Okej, okay, men vi kör samma sak den gången så dör vi inte. Man måste ha någon tech. Det kommer ingen damage display. Vi fortsätter uppåt med bättre Alex och bättre Tobbe ett tag till höger innan vi drar upp till vänster själva. För det är rummet tror jag är ganska stort med så många olika vinklar och sånt, så det är bra om vi alla är tillsammans där. Ja, jag och Tobbe dog. Ja, men ni kan hålla det på nedervåningen, ja. Så är det på övervåningen. Nej, alltså där... att vi går till det där stället där jag och Tobbe dog. Jaha, jag tänkte med korridoren där jag och Baloo var. Nej, en av er får vara tech. Ni ska gå till vänster. Eller att bara jag kör tech och så går jag dit med Tobbe, så tar ni ventilationen. Ja, det kan vi göra. En av er borde ha flashlight då, för det är så jävla mörkt där inne. Ge mig en sekund. Ja, det har gått en sekund. Bra Baloo, du är snabb. Ja. Ja. Okej, okay, då kör jag tech, flame. Ska vi båda ha flame, Tobbe? Eller ska jag köra vanlig? Oj, didn't start the flame. Jag tar bort min flame, gör jag. Okej, okay, jag kör med ammo och flame och welder. Kan man bara. It's always been burning since the world's Tesla, been fan vad nice. Burning. Jag måste bara starta spoofy så jag kan lyssna på... Sluta! Ingen jävla spoofy nu, vi håller på uppdrag här, Niklas. Ta upp jag mission details. Vi är en lobby, Baloo. Be some professional, please. Är alla inne på mission details? Nej, inte än. Jag håller på att starta upp Spotify. Alltså, fuck sake. Jag måste ha passande musik här. Måste lyssna på Gent. Mitt spel krossade. Vänta, va? Du är inte med. Ja, det krossade. Men, va? Men, ta för skit. Hur kan du göra så här mot oss? Ja, efter allting vi nästan gjort för dig. Bara nästan. Bara nästan. Inte helt. Och ändå inte. Nu har jag gents. Okej, nu så. Kommer du vinna nu? Oh. Nej. Vadå autodisconnect? Vad är det här? Exakt. Men Mikael, det kommer ju vara riktat mot oss. Fast den här banan är inte så mörk. Nej. Ja, ah, den här? Nej, den är inte så mörk. Jag har hört det.
de mörka banorna kommer. Jag kör bara med skölden. Den är nice. Passiv. Ja, är du redo? Ja då. Jag tar också sköld. Haha. Vi kommer aldrig där. Let's fucking do it. Okej, nu var inte jag med på Breach Ring. Spin så... to win. Jag stängde bara mitt fönster. Niklas då? Niklas kom nu. Jag var tvungen att stänga eller öppna mina fönster för det blev fett varmt. Punch that shit. Det finns en jävla swarm bakom. Okej, det är ingen idé att skjuta just nu. Time to hack this shit. Men hur är det? Jag har inte oändligt med... Nej. Klart. Nej, inte oändligt med sånt fuckery. Get in there, I'm gonna weld this shit. Hi. Tack, Mikael. Yeah. Är det jag? Fuck, vad var det? Ja, vad lite det var. Jag är van vid att det kommer mycket fler. Ja, faktiskt. Var det Onslaught och Hard? Ja. Okej. Här kommer de. Det brukar komma fett jävla många när vi kör nu. Okej, gå in. Vad ser man på en stor? Nu kommer det många. Holy fuck, kom det så många med. Damn! Jag sätter upp servant. De kommer att bryta sig igenom när som helst. Så. Au. Tack, Niklas. Jag fick en dörr över mig igen. Hej! Ah, shit. Ska vi fortsätta gå nu eller? Tack bror. Ja, fan det gick sönder. Ja, det var... Den bara välte ner på mig. Ah, fuck! Vi sitter och skadar så jäkla mycket i det här. Är det för att de kör hård? Eller vi kör hård? Ja. Oops. Tekniker. Oh! Tar vi oss vidare då? Ja, Joel, kan du ta welderstocken där nere? Och öppna den här. Ah, shit. Parasit saker. Är det redan? Mitt. Shit. What? Åh, jävla många parasit saker. Kommer så att varje gång jag dör så är det typ alltid när det får en jävla dörr på mig. Faktiskt. Senast du körde så fick jag en dörr också på mig. Ja, just det. På det där när vi skulle hacka. Ja. Den bara väntade på mig så dog jag. Jävla dörrar. Ow. Jag tänkte typ bara, jävlar, men jag typ full HP. Men hur fan dog jag? Och så bara... ja. Alltså, man ser ju sån stor röd HP-mätare på dörren, så står inte nära den när den är lågt. Nej, ja, sån. Vad gör det? Ja, kan du välja den då? Vi måste dra. Ja. Du wellar snabbt, eller? Det är så snabbt. Ja, det är bra. Ja, men du har hjälp på min buff så att du också är snabbare så att jag inte behöver göra det. Nej, det är... Okay. Ja, vi får faktiskt röra på oss. Vi måste hämta Niklas. Holy fuck. Fuck. Okej, okay, finns det ammo crate här borta? Jag har ingen ammo kvar. Oh shit. Ingen ammo alls. Jag lägger ner. Åh, tack. Okej, behöver ni mer ammo? Annars kan jag ta. Nej, du kan ta. Jag kan ändå inte ta från den. Jag behöver en hel. Ja, okej. Så, nu börjar vi hacka så vi kan klara den här skiten. Klarar ni er? Jag ska bara ta en. Gör så. Bullen, har du någon secondary som du kan använda och sås med? För någon av er kan ta min flamethrower annars. För att jag kommer ju hacka så jag behöver inga vapen. Jag börjar hacka nu. Hur fan är det man miljar för övrigt? Högklick. Kub. Det är ju skiftar. Jag har kub.
Så nu är det klart, downloading. Wow, fuck. Nej! Oh! Woho, flame those shits. Mikael, varför springer du runt? Okej, det är klart, nu springer vi. Ja, nu kan jag rita i alla fall. Jag har ingen ammo! Hello, wait! Okej, spring till slutet Mikael, du är jättenära. Du ska österut. Nej, spring öster! Eller de håller på att slå ner dörren. Ja. Okej, spring till höger nu. Fort som fan. In! Mikael, om du trycker på skift så kan du rulla. Är inte det space? Ja. Jag tror det var space. Okej, det är space. Du hade rätt. Min hand! Nice, Mikael. Ja, men, vad fan, jag bara shit, jag fastnade i väggen. Vad fan, Alex? Jag lämnar inte alls upp. Mina kills. Mina kills när jag fick tag i flamethrowern bara blablabla. Ja, ska du sticka nu eller? Ja, jag får nog göra det. Fan, det gick fortare än vad jag tänkte. Alex, det var du som sköt på mig mest. Vänta, va? Ja. Alex får sluta elda honom. Den är lite farlig att använda bland vänner. Ja, men force ready på den. Fuck Christ. Tvinga på redighet. Vänta, är jag högst level av oss? Nej. Nej, Niklas. Eller tekniskt sett är jag det, för att jag har prestigeat 5 gånger. Vänta, va? Kan man... Va? Du kan gå om. Jag når till det senare också faktiskt, i en update. Att du kan resetta till level 1 och så får du medalj. Som du ser har jag 4th promotion. Ja. Coolt. Nej. Medigunnen är ju självklart bra, men alltså. Den är amazing. Nu ska vi se här. Vänta, vad är inte det här? Detta är hissbanan. Ja, det är det. Men jag minns att hiss... Ah, nej. Har det också delats? Vadå? Innan... Så den här hissdelen var en del av förra banan egentligen först. Nej, det tror jag inte. Men det kommer jag ihåg att den var fett mycket längre. Alltså. Den var mycket längre, det var därför jag... Ja. Den här hissbanan brukar vara en del av första. De har ändrat upp det. Ja, precis. Man gick in till hissen, aktiverade den och sen åkte den ner. Mm. Och sen så gick man vidare helt enkelt. Det var det som var saken. Det var den sista saken. Det var den sista onslaughten. Precis. Vi kom ju in här igenom typ nu. Skulle man ner här och sen blir det vi slutade här borta. Vad så? Aha. Men normalt så fortsätter den. Du vet, efter man har gått det här in här och ner. Så okej, det här är en egen jävla mapp nu, alltså Karako Descent. Ja, tydligen. De andra vi börjar här och så går vi ner här. Kanske för att den var... Alltså den här banan var ändå ganska jobbig på grund av hissen. Ja, jag startar. Oh shit. Jag får inte rita... Jag får inte ens rita ett streck. Mikael, bara force ready. Motherfucker! Rulla! Åh, oh, shit! Jävlar! Jävlar, typ 3-shotar. Eller okej, 3-shotar. Jag blir helt malad här inne i väggen. Åh, tack Niklas! Kom nu, skynd! Fort! Niklas, du blixtrar. I know right. Kom! Ah, shit! Jag tar dem bakom.
Oh shit, parasiten. Vi har ingen healer. Nej, det gick ju inte som planerat. Skitbra, I carry. Jag är lite carry i laget. Ja, jag kollar min flamethrower. Du gjorde bara så att allt blir värre. Grattis. Vadå värre? Då började det brinna och slå det, Alex. Så kan det vara bättre. I swear. I did best. Look at my score. Är det bättre att vi tar detta hållet? Alltså jag tycker att vi borde gå så här egentligen. Att vi... så. Ja, men, alltså, nej, det, men bara sluta, vi ska så här. Nej, men kolla här, kolla här. Alltså den vägen är, finns ju redan här. Vi ska gå längs den här grejen. Så. Ja, just det. Alltså, när man går så här och så går man upp där. Ja. Det är ju en linje. Precis. Det måste vara det. Eller att Mikael bara får så redan med. Det var som jag igår, inte igår, men senast jag körde. Ja. Jag bara, ja men, ja, jag håller på med, sa du force ready, alla bara fel, vet du. Jag kan inte force ready för en sån 5 sekunder, fuck. Alltså ska jag byta ut min turret, fast nu är det hissleven så det kan vara. Ja, du måste ha turret fan. Fast den här skjuter explosives. Ja, oh. Fast, liksom. Ja. Jag kör flamethrower. Ja, det här. Den får väl. Man får ju den här när vi kör standard. Man får ju eldkasta den i 21. Ja, jag får den när som helst. Där. Jag vet. Jag carryar laget. Oh, nice. Välj, fort! Okej, okay, bra. För helvete! Okej, okay, 2 tar fram, 2 tar bort. Vänta, va? Vad? Okej. Vad? Jag har inga pistoler längre. Vad har du istället då? Maskingevär. Alltså det här är sjukt effektivt, Alex. Ja, eller hur? Ah! Jag brinner! Så. Jag försöker släcka dig. Tack. Ja, well done. Bara spring förbi. Spring förbi. Spring! Ta alla framför oss bara. Du börjar heala. Niklas, kom tillbaks! Men spring efter dig då utan att... Vafan, jag går ju så jävla mycket långsammare när jag healar! Fuck! What? Explosives, motherfucker. Vad måste låta om? Här finns en health kit om någon behöver. Ja. Jag behöver inte. Nu springer vi så well där bara. Bara spring! I will well the shit. Yeah. Kom. I'm gonna push! Här finns autogun ammo till dig, Joel. Ja, det finns det för alla. Nej, men här, autogun ammo, som bara du kan ta. Oh. Nej. Oh shit! Det... Jävlar, Niklas. Låt mig bara slösa lite ammo. Jävlar, vilken spread den har. Ja, det är därför jag är så OP. Hur mycket ammo har du egentligen? Alltså, det är 260 i varje klipp. Ja, eller 250. Behöver någon den sista? Vi borde move. Då. Men fan. Ja, fan. Parasit då. Men. Okej, jag sätter upp den här så den skjuter alla som klättrar. Kan någon hjälpa mig med den här snubben? Aj! Okej, skjuter den explosiva saker? Ja. Fast använder inte så mycket ammo. Du förstör min sentry nästa. Jävlar! Ni behöver inte skjuta på dem om de spränger så fort de kommer in. Den har ju också ammo. True. Den har 19 kvar. Jag har inte ammo till den. Num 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 num. Num num num. Fuck you!
Men alltså Alex, har inte du också en jävla sentry? Jo, jag har satt upp den här så den skjuter alla som klättrar i taket. Så jag är en sentry. One-shotar man dem med melee? Oftast. Ja. Det gäller bara att man ska tajma det. Herre jävlar! Är det din jävla sentry eller? Alltså din sentry är inte ammo efficient alls. Nej. Alltså. Nigga, du borde ha den på taket istället. Ja, det är typ inget ammo. Punch! Så skickar dem i taket. Min sentry tar dem. Alltså jag har ingen ammo kvar. Wow! Va? Jag sköt uppåt. Rakt uppåt. Jo, men det är bara för att den autosiktar lite på dem. Jo, men autosiktar rakt uppåt. Så, jag lägger ner ammo här ifall ni behöver. Jättebra. Jag gillar min turret för den är fett aggressiv. Den har ett skott på. Ah, nice! Jag kan tydligen... AAAAAAH! Alltså man kan gömma sig bakom den. Hej Alex. Hela Niklas. Au! Jag kan inte! Au fan. Har du ingen ammo? Nej. Men det finns ju ammo här! Nej men du kan inte ta lite med den. Men jag kan inte ta ammo till den! Medikan har bara sett ammo. Ja. Wow! Man kan inte fylla på. Nej. Nope. Nej, det var jobbigt. Ja, då borde du loada, va? Ja. Fuck you! Fuck you! Åh jävlar, han kom från ingenstans. Ja, nu jävlar, nu går vi! Och så sköt du ihjäl mig! Vad fan? Vad fan? Niklas! Kom! Aj, shit, det där gjorde ont. Sluta mycket. I don't know how to use this. Asså, va? Asså, Joel! Joel! Joel vill inte ha för achievement. Asså, vad fan, Joel? Joel vill inte ha några achievements. Jag undrar vem som dödade mest. Jag undrar vem som gjorde mest team damage. Det här var Niklas! Ja. Jag var bara på min sentry. Nej, det var nog mest sen kan jag på andra plats för att jag sköt mig själv med din bazooka. Ja. Nej, men sen så träffade jag mig själv typ hela tiden också. Och jag träffade andra. Så att det var liksom... Alltså, det är egentligen. Jag dödade flest av oss. Men jag hade minst friendly fire. Hur går det ihop? Det är sådär... Ammos hade jag alltid mest. Alltså det är såna... Det är typ det här spel... Eller va? Jag vann luffarschack. Bara tryck ready, snälla. Okej. Mikael. Jaha, Bullen, sticker du nu eller? Bron kommer. Ja. Okej, Martin. Jag tänkte precis säga det. Busskort. Martin. Puskort! Martin! Puskort! Martin, hur mår du? Va? Kom in nu. Ja, kom nu. Vi behöver dig. Ja. Jag har varit jätteavlägsen. Vänta, va? Det är Max. Ja, det har du. Du har inte varit i Curse på någon dag. Jag har varit i Curse, jag har bara inte pratat riktigt. Jag kände inte att jag kände mig jag kände inte att jag
passade in när ni spelade och jag bara, vad fan händer? Ja. Oh. Niklas, hosta game. Jag håller på. Ska vi köpa, hard? Ska vi testa köra, alltså insane utan anslaff, så får vi achievements. Okej. Okay. Jag har klara aldrig kört kampanjen på insane. Det här spelet. Du lär dig skitfort. Alltså det går jättesnabbt, verkligen, herregud. Jag, vi har inte spelat det på typ 4-5 år. Och ja, det är... Borde inte Martin ta en av de simplare klasserna då? Typ, antingen Commando eller Special. Ja. Han är speciell. Jag har kört det en gång, typ någon gång för länge sedan. Och jag minns knappt hur jag gjorde. Och jag tror jag bara körde typ ett rum. Nu ska vi se här. Fan. Tack Niklas. Jag fick redan delta på dig, Niklas. Så. Va? Tack för inbjudan ändå. Alex, om det är så att jag ska få en person att se ut som en Fire Mage, hur ska jag göra då? Att se ut som en Fire Mage? Ja, men bara så här simpel grej som får dem att se cool ut. Vilket sammanhang? Inget sammanhang. Okej. Okay. Nej, men vad behöver de som jag kan rita till väldigt lätt? Den södra fisken. Ja, eller vadå? Det är jag. Vänta, vad har jag dig på... Jag är fan i level 4, holy shit. Har jag kört det här spelet förr? Hur fan? Okej. Okay. Jag tror man kommer ut till level 4. Men jag har inte dig på Steam. Har du inte? Nej. Vad... Hur kan Alex, Alex. Nu jävlar, nu slår vi. Sen säger vi. View Steam ID. Har vi... Då. Oh, fan. Jag skickar en inbjudan. Tack så mycket. Den södra fisken. Alex. Alex, nu kör vi. Oh jävlar, varför har du två stycken? Alltså, Alex, jag kan annars köra... så här. Ja, jag drar. Okej, okay, godnatt. Men vad sa ni jag skulle köra? Jag antar... Medic? Nej, just det, du har inte medican. Okej, så här. Du jävlar, nu är jag tung. Jag hackar gärna då jag är väldigt van vid det. Alltså, jag hackningar snabbt. Men du är ändå ganska snabb på det. Men, ja. Men kolla här. Det är så här man kör. Jag är tung. Men nu vet jag inte. Ah, där. Vänta, vad sa vi att jag skulle vara? Mm. Jag är osäker på vad som händer. Var någon söker intressant? Ta en special weapon så får jag vara medic. Och då tar vi faith på PGA-anledningen. Okay. Jag tror inte vi ska köra med flamethrower här, för att då kommer vi göra jättemycket team damage på insane, eller? Ja, jag kan tänka mig det. Fast jag hade inte så jättemycket. Jag vet inte, hur ofta börjar ni brinna av mig? Ja... Jag råkar göra det på Joel en gång. Brinna en gång. För den är jätteamo-efficient, och den slår fienderna. Och den är jättebra. Mm. Jag tror jag sa så här faktiskt. Med shotgun, för det är... Jag har också shotgun för att jag kan inte göra ett skit annars. Den kan bara spränga typ oss. Ska jag ta hagelgeväret också? Och jävla alla har hagelgeväret. Vänta. Niklas, om du ska köra Jaeger så är ju Vindicator jättebra. Vindicator, vilken är det nu? Det är den andra shotgunen. Ja, den, men du tar den. Men så kan du har... 75, det är 175 också. Den andra är 175 var default. Men så är det Vindicator. Men Jaeger har så här Vindicator damage på 5 av 5. Ja. Ja, den är pissbar. Ja. Du gör plus 70 du mer skada. Plus du typ eldgranater, vilket är asbra. Jag tror inte smart bomb, alltså det är en single use, så jag vet inte, det kan förbättra med någonting som varar under hela rundan. Typ, jag vet inte, 20% shield är skitbra nu när det allihop gör så mycket damage. Ska jag ta 20% shield eller? Ja, du är medic, du måste överleva. Jag är inte medic. Jag är medic. Ja, just det, men never mind. Jag kör welder så vi kan stänga dörrarna bakom oss, så har vi mindre fiender från i hållet. Borde inte Martin ta ammo? Jo. Vilken är ammo? Jag tror inte jag kan ta ammo. Jo, det kan du. Du kan ta ammo. Fast, den är inte där, den är på ditt secondary weapon. Ja, precis. Är den? Ja. Mm. Kör gärna shield i så fall. Ska jag ta skulden? Ja.
Och du, i och med att du ska använda... Jag på svenska, jag gillar inte att det är på svenska, usch. Men ändra det. Jag kan inte göra det in-game nu här. Ah, okej. Okay. Men du, ändra till Wolf istället, för han har högre autogun damage och han har mer health. Det är sant. Han med armor är jättebra. Ja. Vänta, vilken är det jag ska ta? Vet du, den här? Den första autogunnen är bra, för den skjuter direkt. Ja, den har ingen spin-up time. Den här? Nej, autogun. Den här autogun. Martin kan inte svara. Är det den här? Ja. Ja, men ta den. Det är den enda minigunnen du kan ha så länge. Ja, det är det. Är det... Men den är fett bra. Alltså, ta den, eller så förlorar du din damage bonus. Ja, precis. Du har ju autogun 5 och 5. Ja. Och ni två sköld, jag kör ju welders, vi stänger bakom. Ska jag köra freeze eller flame sentry när jag hackar? Ja, flame. Freeze är fan sämst. Ja, men just att de attackerar ju inte. Så fort de blir träffade freeze gun så blir de helt... Den. Va? Fast den har inte lång range. Inte. Vad jag kommer ihåg. Alltså, kan jag bara älska, vet du vad svårighetsgraden heter på svenska? Sjukt. Galen. Huh. Okej. Commission teachers. Okej, då kör jag väl flame unit och flame sentry. Tror du fire and flames, Alex? Ja, eller hur. Han har health bonus, så det är bra att jag kör honom. Manig. Ja, alla tycker väl. Joel. Men jag ritar han! Eller jag ritade... När du... Okej. Okay. Ska vi köra två och skjuta fram och två skjuta bak? Eller en skjuta bak? Det räcker med en skjuta bak, tror jag. Ja, just nu börjar jag tror att det räcker. Ska det vara jag? Ja. Parasitor redan, nej. Jävlar. Ja, vi kör ju på insane, så. Ja, jag hackar. Hackar. Jag kan slå klart. Dig. Spring igenom. Ja, jag kan slå dig också. Det är så svårt, det är så vanligt att gå först varenda gång. Okej, okay, super parasiter. Nej, jag ska försöka bli av med dem. Åh oh, jävlar, så här feta killar. Wow! Ja just, nej, det här är bara två skott. Okej, okay, spring in och så weldar jag istället. Kom nu. Kom allihopa fort. Ah! Hila. Oh shit. Verkligen inte. Se till när ni har lite... Om man har svårare att göra perfect reload nu. Märker det. Om man gör perfect reload. Vänta, jag weldar denna. Ja, men perfect reload så laddar man dem snabbare. Misslyckas du med perfect reload så kan du förlora ammo. Jag märkte det. Och det tar längre tid. Okej, okay, jag weldar upp den här. Ja, det enda som du faktiskt här är bra. Jag weldar den direkt när vi går förbi. Kom! Allihopa igenom. Jag tycker dock jag är fett coolast när jag hoppar in och sådär. Så vi springer till nästa ställe direkt, så weldar vi. Oh, ja. Ah shit. Jag fick en vilken parasite på mig. Oh. Ska vi ta din grenade launcher? Jag tror inte vi kan. Okej, okay, spring in dem bara. Spring in. Ta dem framför oss. Vi kommer få fett mycket XP, var klar detta. Ja. Jag kommer få minst. Nej, du får ju fortfarande complete objective, vilket är det man får mest av. Nej, nej! Jag trodde du skulle gå igenom! Jag hann inte innan du började välja. Ja, det var du, okej. Okay. Det är bara att trycka space så bara... Oh. Jump that shit. Jaha, oj. Okej, jag sätter upp sentry. Kom upp till mig så skyddar vi här uppe. Aj. Oh shit, det där var inte jag började på. Okej, okay, då börjar jag hacka. Men, hur tar jag ammo av den här? Ja, där. Martin, kom hit och hjälp kom upp till sentry! Såg vi sentryn? Killa. Nej, vänta. Bara heala.
Okej, jag är klar. Det är bara springa nu. Måste de inte paja dörren först? Ja, just det. Kom upp till centrum bara, så håller vi oss här. Martin, kom hit, kom hit. Stå bakom den, jag tror den kan attackera er. Eller kan den det? Ja, bra, heal upp helt. Okej, de är igenom. Så, den är nere, kom. Fast låt dem dö först, eller? Okej, det var inte inga. Nice, där klarar vi ganska bra. Au. Aj. Fuck you guys. Alex! Förlåt! Kom. In! Fuck, fuck, fuck! In! Alex, jävla ton. Åh, jävla. Ja, jävla, ja shit, jag fick ett achievement. Okej, okay, Niklas, hur mycket XP fick du där? 1700. 700? Jag fick 1703. Då fick du till och med mer än mig, Niklas, så det är lugnt. Det är nice. Vänta, exakt 1700. Eller vad fick du? Jag fick 1730 nu. Fan, du fick mer än mig då. Jag fick 1706. Niklas fick mest. Undrar varför. Den här banan var ganska lätt för det är så många dörrar man kan välja. Jag bara tvingade att vara redo. Jag bara, helvete. Vad nu jävlar blir vi redo? Hissbana. Du frågar, ska jag fortsätta med shotgun eller ska jag ta assault rifle eller något liknande? Tesla är nice som fan. Jag har inte använt den så värst mycket, men den här är ganska nice. Jag ingen team damage alls. Och du styr att de blir jättelångsamma och knappt kan attackera. Det är sant. Vi gör som med vanliga sentry på denna, så vi skjuter dem i taket. Åh, oh, vet du precis? Jag tar samma, antar jag. Men jag tar Tesla Cannon då. Zip, zip. Jag fick precis den, faktiskt. Tesla Kanon. Det finns bara två kanon. Dörrar att welda. Ska jag skita i weldon då och köra typ med mer defense? Eller typ... Är det här och här då? Ja, precis. Jag tycker att i början så rushar vi direkt upp till den dörren. Och så weldar vi den och så tar vi alla upp och framför oss. Ja. Och sen ja. Samma sak här uppe. Vi bara springer igenom detta stället. Weldar. Om vi inte måste så skiter vi allting här. Jag tror ja. När vi når detta stället så kommer de från det hållet och detta jättemycket. Men ta bara din eldkastare här lite och sånt skit. Men vi kör Martin, två stycken skjuter igen. Framåt och två skjuter bakåt. Joel. Vänta, jag ska bara jag kommer snart, jag måste gå på toa, märker jag. Helvete. Men när vi kommer hit, Martin, är du inne på mission details? Ja. När vi kommer till den punkten, då kommer de ju här framifrån och här underifrån. Yeah. Vi gör så att två stycken kollar fram, en kollar bak och den i mitten kan dela typ. Och hila. Och Martin får vara en av dem som kollar fram för, du vet, autogun, meja ner allt. Som är framför den. Jag kan vara den som skjuter bak ensam för flamethrower, så jag inte skadar någon av er. Jo, och de kommer inte jaga oss. Yeah. Niklas, då kan du också ta och skjuta framåt. Eller jag, det går ju också. Men jag kommer nog hålla mig i mitten för att läka er. Sen när vi kommer upp till dörren, vi wieldar den. Och sen så vill det bara meja framåt. Niklas, jag tror det är bättre för du kör med skölden. För du använder typ inte barrage så mycket, vad jag ser. BRB. Nu ska jag faktiskt på toa. Tydlig, ja, okej. Okay. Men Joel sa att vi wieldar den. Vadå? Wield, inte weld. Det är handgranat istället. Åh jävlar. Nu ska vi ta saken. Hur mycket damage gör de nu? Vet inte. Jag tror det är samma som grenade launcher kanske. För att det är ju grenades. Tänker bara kolla om man kan. Mm. Det är ju ändå nice för att du har det health bonus du har med. Jag fick reda på något jätteskumt idag. Alltså? Jag vet inte om Niklas visste det, men tydligen tycker Lillbabs att Ekmark är jätteirriterande. Jaha. Jag bara, vad fan.
Man kan inte, alltså man kan inte leva i en hela sagovärld och förvänta sig att alla ska tycka om dem. Nej, det är sant, men ändå. Jag sa det, det var ju också jag var den där som typ resonabelt sa det. Jag bara, alltså vissa personer bara mellar inte med andra och folk bara aah! Man bara, va? Niklas, gå in på kartan. Mission Details, eller? Ja, när vi är här där det är skitmycket, använd barrage där så vi kan alltså bara run och... Ja, det sa jag, okej. Jag kan, ska använda den, alltså... Nej, jag, jag använder det som, jag har ju tre stycken rör. Ja. Hur många är det? Det är tre stycken. Ja, så då använder jag dem bara när det behövs liksom. Men ja, jag kan försöka sätta på det där när vi ska det hållet. Ja, och sen ska vi göra samma sak på det här rummet, att vi springer igenom och eldar. Så här kan du använda barrage, så vi kan bara springa igenom, du vet. Okej. Okay, och sen så kan du använda din sista barrage där, här antagligen. Eller någonstans där, när vi springer ut. Ja, här kan ju vara bra för att ja. Ja, här dödade Joel oss senast. Men här kommer ganska mycket när vi väl kommer ner. Så barrage kan vara skitnice där. Mm. Framförallt med din bonus. Där, typ där och... det blir jättebra. Yeah. Flame, welder... Jag gillar typ att jag bara, jag har fett ont i huvudet. Jag bara, tror inte jag har druckit tillräckligt. Så bara när jag gick på toa, det var typ genomskinligt. Så jag bara, fan. Då har jag druckit typ bra som helst. Mm. Yeah. Jag menar, det, ja.